Stå vart du vill. Tack. Vart du vill. Ja, gå ur bild helst. Ja, fan vad skönt det vore. Varmt välkomna ska ni vara till ännu en vecka med Solo Calcio TV. Vi är tillbaka och det är sista avsnittet för det här året. I alla fall det ordinarie avsnittet. Vi kanske bjuder på någonting framåt jul. Men innan dess i alla fall så ska vi städa av det här avsnittet lite snyggt. Och vi börjar väl med veckans snack som vanligt. Självklart gör vi det. Och den här gången, vi kan inte blunda för att det är ett januarifönster som vi ska rodda i helt enkelt. Vi kommer grotta ner oss i vilka kommer gå vart. Och kommer till exempel, kommer Torres lämna Milan? Kommer Lotito slänga upp plånboken mot alla odds och kanske värva mittback? Eller kommer De Laurentiis skippa och göra en film och kanske värva en ytter till ditt kära Napoli? Ja, vi får väl se, vi får väl se. Som ni vet så följer ni ju Januari Mercaton som allra bäst på våran sajt solocalcio.se. Men vi har ju några värvningar som redan är klara. Det är ju Angelo Correa, supertalangen från Argentina som har gått till Sampdoria för runt 10 miljoner euro. En annan spelare som det pratas om just från Sampdoria är ju Manolo Gabbiadini som ser ut att när som helst krita på för mitt kära Napoli. Så att vi får väl se. Några som absolut inte kommer flytta på sig under den här januari-mercaton är ju de som vi hittar under veckans bästa. Troligtvis inte. Eller jag vågar nästan sätta min högra hand på att de inte kommer flytta på sig. Vi väljer faktiskt att hylla gamlingarna som fortsätter att leverera nu i Serie A. Framförallt den här veckan är det Stefano Mauri som gjorde 2 mål för mitt kära lag Lazio. Och vi har ju även Toto Di Natale och Luca Toni som båda gjorde jubileumsmål kan man väl säga. Nu gjorde i och för sig Di Natale sitt 201, men Luca Toni gjorde sitt 300 där med en fin tröja som han hängde upp. Gjorde han ju inte, men han visade upp den för publiken. Ett riktigt snyggt mål dessutom. Så att veckans bästa går till gamlingarna helt enkelt. Ja, precis, precis. Di Natale fortsätter ju att ta rygg på Baggio där i maratontabellen. Vilket såklart är vackert. Och det går ju rapporter om att de båda, alltså Di Natale och Luca Toni, pratade lite med varandra där i tunnlarna uppe på Friuli. Och faktiskt oroade sig lite för sina lag. Det sägs ju att de sa till varandra att är det vi som ska fortsätta göra målen för våra klubbar, då har nog våra klubbar lite offensiva problem. Vi går vidare från det bästa till det sämsta, och vad hittar vi där? Ja, där hittar vi naturligtvis det tråkiga juluppehållet som kommer. Vi har ju en full omgång nu i helgen och den börjar redan på torsdag faktiskt, där då ditt Napoli ska spela. Sen efter det får vi vänta ända till den 5 januari innan det spelar Serie A-fotboll igen. Och ifall man inte kan få nog av italiensk fotboll så finns det i alla fall Serie B att se fram emot. Och de kommer faktiskt spela en full omgång på själva sig julafton. Full omgång på julafton, då kan man spana in både Trapani och Latina och Carpi som jag tror leder ligan just nu faktiskt. Annars är ju juluppehållet otroligt tråkigt. Man kan ju förstå de tyska lagen kanske där klimatet är lite annorlunda. Men på de brittiska öarna så kör man ju på. Ja, man till och med öser. Ja, ännu mer hektiskt än vad man brukar göra. Så att vi hoppas att Serie A blir av med det i framtiden och att vi har någonting att se fram emot under mellandagarna. Ja, framförallt är det tråkigt eftersom vi tvingas ju till ett uppehåll också under den här tiden. Så att vi får väl helt enkelt lämna veckans sämsta och gå vidare till veckans Balotelli. Ja, förra veckan hittade vi ju Balotelli i Massimo Ferrero, Sampdorias president. Den här veckan så stannar vi kvar i staden då det spelades en match mellan Genoa och Roma. Matchen vanns utav Roma med 1-0. Men det var väl en ganska kaotisk match faktiskt. Perin fick ett ganska tveksamt rött kort och efterspelet efter slutsignalen har ju gett ganska ordentliga ekon. Ja, det har det. Framförallt har ju Preciosi, Genoas president, har ju ryktats i alla fall säga att maffia var inblandad i matchen och påverkade utgången av matchen helt enkelt. Att Roma skulle ha vunnit med hjälp av maffians hjälp, så att säga. Sen så har han även kritiserat domaren i matchen, Luca Banti, ganska så rejält. Han har sagt att han är en riktig plåga för Genoa och att han inte kan hantera stora matcher. Sen var det ju relativt stökigt även bland spelarna där efter matchen. Och ledare. Idag tisdag då vi spelar in kom det ju rapporter om avstängningarna. Holebas som
ni kommer få upp en bild på här, pekade ju finger ganska vackert till Genoa-supportrarna. Genoa-supportrarna svarar med att kasta in någon form av dryck som inte träffar Holebas utan som träffar Stråtman istället. Mm. Holebas får en match avstängning för det. Romas tränare Rudi Garcia fick två matchers avstängning då han enligt rapporter ska ha betett sig aggressivt, och rykten säger att han har försökt veva på en publikvärd helt enkelt. Ganska stökigt, men värst av dem alla ska ju Genoas Diego Perotti vara. Han får tre matchers avstängning för aggressivt och hotfullt beteende eller något sånt. Vad provokativt beteende tror jag att de sa. Till och med det. Så att man skulle väl kunna säga att Mario Balotelli himself hade kunnat regissera den här såpan som utspelade sig nere i Genoa. Ja, det skulle han definitivt kunna göra. Hade Balotelli kunnat regissera fotbollsmatcher, då hade det varit den här. Det hade definitivt varit den här. Mm. Nog om det. Veckans hetaste matcher. Vad hittar vi där? Vi hittar, först och främst kommer jag hålla båda mina ögon på Lazios match mot Inter faktiskt. De möts ju borta, det är två vänskapsklubbar här. Lazio möter Inter på bortaplan i Milano. Det kommer åka upp mycket Laziali och känna på julvärmen från sina kära vänner i Milano. Kanske behövs eftersom det kommer att vara dimmigt och jävligt kallt uppe i Milano troligtvis. Mm. Förra årets match slutade 4-0 till Inter. Hernanes gjorde ett av målen och det målet skar djupt i mitt hjärta faktiskt. Så att jag hoppas på ett annat resultat den här gången. Mm. En annan match då hittar vi ett dygn senare, söndag. Då är det Roma hemmaplan mot Milan. En het match. Milan vann ju mot mitt kära Napoli med 2-0. Roma har ju, vann ju nu senast också, åkte snöpligt ur Champions League. Man har några jobbiga avstängningar, kanske framförallt på tränaren. Så att det kommer bli ett öppet möte där båda kommer gå för vinst. Så att förhoppningsvis ganska mycket folk på Olympic också söndagkväll. Det brukar ge en ganska bra inramning. Mm, kanske ännu bättre på lördagkvällen när matchen spelas. Lördag till och med, ja. Exakt. En annan het match är ju annars derbyt i Verona. Lite undanskymt sådär. Kanske det kallaste derbyt som finns i italienska fotboll i min värld. Ja, inga känslor. Nej, inga känslor och världens tråkigaste arena. Kan det inte gå det vara det? Ja, vi ber om ursäkt till alla er Hellas Verona-supportrar där ute, men det är en ganska trött arena. Mm. Arkitekten var på. Kevo har ju noll supportrar, så att det är ett ganska trött derby, men oavsett vad så är det ju derby. Det är ett derby. Derby är alltid ett derby. Så är det, så är det. Med det så tackar vi så mycket. Håll utkik under mellandagarna så kanske ni kommer få en liten julpresent ifrån oss. Förhoppningsvis. Yes, håll utkik även de närmaste dagarna då vi återigen bjuder på spelhörnan. Så att ses vi inte då så ses vi 2015 helt enkelt. Ha det bra. Ha det fint.